Hamburgare ska man steka, inte grilla. Nämen. Nu får du kanske mer än halva Sverige mot dig. Ja. Varför då? Jag är medveten om det, men det här är ren kemi. Fett ger saftighet i hamburgaren. Så vad man vill ha är en frasig yta på toppen och så vill du ha ett saftigt inre. Och lägger du på en grill, då droppar allt fett ner i grillen. Det börjar brinna, det smakar bara konstigt och den blir torr och tråkig. Va?